Efter 200 avsnitt, dags att ta farväl, eller? Det här är min syster, Beatrice. Reidar Dahlén, trevligt att träffas. Inte nog med att mamma går och tar livet av sig. Plötsligt dyker upp en halvbror i mammas testament av alla jävla ställen! Reidar, varför blev det så här? Vad vill du ha den här? Han tror bara på sig själv! Mellan dröm och verklighet, Rederiet torsdag i ettan. Dramatisk upptrappning av krisen i Kosovo. Serberna utökar anfallen mot kosovoalbanska byar och utvisar chefen för OSSEs övervakare. Wallenbergs Investor håller dörren öppen för Volvo. Men kampen om Scania har försvagat Wallenberg, hävdar aktiespararna i A-ekonomi. Nu tänds hoppet igen för anhöriga till Pinochet-diktaturens offer. Idag började de brittiska laglådorna pröva på nytt om Pinochet ska utlämnas till Spanien. Dags för skolan att inse behovet av stöd för hyperaktiva barn, barn med DAMP. Stödet kan avgöra deras framtid. Dramatisk inledning av Monte Carlo-rallyt, mer om det i Sportnytt. God kväll. Ja, just nu ikväll behandlar FNs säkerhetsråd i New York den dramatiska upptrappningen av läget i Kosovo. Ikväll har Jugoslavien utvisat chefen för OSSEs övervakare av vapenvilan, William Walker. Och tidigare idag stoppades en företrädare för krigsförbrytartribunalen i Haag när hon ville komma in i Kosovo för att undersöka massakern på 45 invånare i byn Racak.